Ja, Micke Stare, blev förlust senast Malmö. Hur har ni reflekterat efter den matchen? Vi kommer en kraftig uppförsbacke och jag tycker jag har en kraftig höjning i andra halvlek och har möjligheter till att komma in i matchen. Tyvärr är vi inte effektiva i den fasen och Malmö får en ganska enkel seger. Så att lika glada som vi var i Stockholm och Solna när vi slog AIK, så lika ledsna var vi nu när vi förlorade mot Malmö. Men nu är det en ny match och ny fokus. Hur har ni jobbat på efter matchen här på Kamratgården? Nej, men det är ju framförallt några dagars återhämtning och sen handlar det om att analysera matchen. Och framåt helgen här nu så blir det ju en riktig fokus mot Brommapojkarna och går in en intensiv vecka med tre matcher. Och måndag i Stockholm mot Brommapojkarna, torsdag hemma mot Åtvid och borta sen på söndag mot Kalmar. Så det är en intensiv vecka där vi verkligen har skallarna på plats och att kropparna ska vara med oss. BP på måndag som sagt på Grimsta, vad ska vi se upp med där? Ja, vi möter ett bollskickligt lag som är tekniska, de är bra på att hålla bollen. Det kan ibland vara svårt att komma in i press när de spelar sitt passningsspel på konstgräset. Så att det krävs en stor portion ödmjukhet och hårt arbete och frenesi för att vi ska kunna vinna den här matchen.